Välkomna tillbaka. Temat den här veckan har varit oerhört gripande och lärorikt tycker jag. Ett annat ansikte. Hur snabbt går det för oss att bedöma och döma ett ansikte som inte ser ut som kanske det vi brukar kalla för normalt? Vi har bjudit in människor som har fått känna på hur man blir bedömd och ibland också dömd av ett ansikte, men som också haft strategier. Och ni ska få träffa alldeles strax Vanessa som jag har bjudit in, Vanessa Martinez. Men vi ska börja med att titta hur hon såg ut när hon var en liten flicka. Här är en bild tillsammans med hennes syster. Och nu så sitter Vanessa här hos mig. Välkommen. Tack. Du sa själv när du såg den här bilden, tänk vad mycket det var. För du har ju nu gjort en massa operationer. Mm, 40-talet operationer sedan 83. Mm. Mm. Kommer du ihåg när du var så där liten, hur det var? Jag kommer ihåg att det var väldigt mycket att flytta på. Tungt huvud. Mm-hmm. Saker. Det kan man förstå när man ser det där. Ja. Kom du ihåg om du blev retad när du var liten? Eller vad, kunde du? Jag hade har en fantastisk stora syster som jag tror jag var rätt naiv när jag var liten, men hon hade koll på andra och så fort någon gav mig en hemsk blick så var hon där och, och skyddade dig. Slogs för dig. Ja, vad underbart att ha en sån syster. Ja. Så det tog ett tag innan jag la märke till att andra kanske ville reta mig. Mm. Minns du känslan hur det kändes? Ja, det är väl det där med när man inte själv kan, när man blir bedömd för någonting som man själv inte har valt eller kan kontrollera. Att man blir ledsen? Ja. Mm. Och barn kan ju vara elaka och sen kan de också vara toleranta. Det är ju liksom hela skalan. Mm. Men jag har försökt att förklara eller genom dem jag bjudit in vad ett ansikte betyder för den som ser, i det här fallet dig. Mm. Och då tänker jag lite grann på vad du sa alldeles nyss, att dina vänner, de varken hör, för du har ju lite svårt att tala, eller ser att du är annorlunda. Ja, många brukar säga det efter ett tag, att man har känt varandra ett litet tag, så vänjer man sig vid mitt sätt att prata. Mm. Och man lägger väl inte märke till desformationerna. Mm. Så. Utan då vet man, då ser man dig som person. Mm. Men så har det inte heller alltid varit. Du ska få berätta det sen. Men jag tänkte, din historia börjar ju egentligen inte i Sverige. Nej. För du är ursprungligen, du föds i Uruguay. Ja. Och det kan ju du, det har du fått berättat för dig. Hur reagerar man i Uruguay när du föddes? Ja, min mamma var ju flykting från Chile, så hon levde gömd i Uruguay. Så hon hade ingen ultraljud, möjlighet till ultraljud förrän 7:e månaden. Så det var en stor händelse att få ett barn med så mycket tumör. Och min tunga, jag har ju tumör i tungan, den var väldigt lång. Det kanske vi har glömt att säga, att du har en tumör som är godartad. Ja, exakt. Mm, förlåt. Ja. Nej, och på 82 så var det inte så vanligt kanske att barn föddes med sådana desformationer i ett sådant land. Och då är det rätt vanligt att man institutionaliseras. Så de erbjöd henne att lämna mig där. Mm. Ta dig ifrån din mamma. Ja, för en fattig kvinna som inte har... Ja, så kanske det inte var så konstigt. Egentligen. Men det gjorde hon inte. Nej. Hon behöll dig. Mm. Och ni flydde. Ja. Ni kom som flyktingar till Sverige. Precis. Och hur gammal var du då? Då var jag 18 månader. Mm. Mm. Kom du direkt till ett sjukhus då? Ja, jag tror tog en vecka tror jag. Och det första de gjorde på mig var att kapa av min tunga, för den var så pass lång. Hängde den ut liksom? Jag kunde inte stänga munnen, men den är, om du tänker dig en potatis, den fasta formen och rätt rigid. Så det var det första de gjorde så att du kunde stänga munnen. Precis. Och det är det som gör att du har talsvårigheter? Ja, bland annat. Tungan är väldigt hög och kort, så den kommer inte fram ända fram till tänderna. Och gommen håller tillbaka den. Mm. Du är en av dem som har verkligen... Det är många som till och från klagar på vården. Men du är så otroligt positiv, har jag förstått, till vården. Ja,
Jag vet ju att jag har haft världens tur både med att ha det här med en godartad tumör och att jag har fått möjligheten att komma till Sverige. Men också att jag har haft den bästa vården någonsin i Malmö på universitetssjukhuset. Jag har haft de bästa läkarna och eftersom jag har varit på samma sjukhus under så många år så har jag ju känt sköterskorna nästan. För något år sedan så träffade jag en kvinna som hade tagit hand om mig när jag var 5 år eller något. Så träffade jag henne på bussen och hon kände igen mig. Ja, fantastiskt. Ja. Och du har ju nästan, hur många år sammanlagt tror du att du har spenderat på sjukhus? Ja, över 40 operationer. Mm. Med där du har legat kvar naturligtvis. Precis. Mm. 40 små och stora. Ska vi titta lite grann på förändringarna? Vi har ju några bilder som du har tagit med dig. Vi såg ju hur det var när du var liten. Det här är från 2010. Och hur många operationer har du gjort? Ja, där är det ju rätt många. Ja, det vet jag inte. Men det vet du inte. Nej, för du har tappat räkningen kan jag tänka mig. Och här, vad kan man säga om de olika stadierna i de här operationerna? Mm. Jag vet inte. Jag tror vi kan säga mer att man testar olika sorters behandlingar. Mm. Den där var under dagkirurgi när de så här böjer upp in kinden och öppnar upp och klipper bort tumör. Mm. Det var spännande. Ja. Och här är en av de senaste bilderna från dig. Precis. Men du har ju också blivit märkligt behandlad kan man ju minst sagt säga. Du skulle söka jobb. Berätta vad som hände. Ja, jag hade en jättebra utbildning. Jag utbildade mig till modellsnickare och var CNC-operatör. Och jag kunde hantera saker i trä, plast och metall. Så jag tänkte att nu är väl jag efterlängtad i arbetslivet. Men så fort jag kom till Arbetsförmedlingen så var det som att den här personen bara synade mig. Och sa det. Ja, men stängde ihop någon perm eller något och så sa hon att då ska vi väl sjukpensionera dig. Och jag blev så himla besviken för här har man gått och pluggat något lite avancerat, då vill man ju jobba med det. Och det var också väldigt mycket så att jag kände mig utvärderad som människa utifrån mitt utseende. Ja. Vad sa du? Vad svarade du? Blev du så chockad som du inte kunde säga något? Ja, jag blev jätteledsen och chockad och sa att jag hade inte alls tänkt mig det. Att jag vill ju jobba. Ja, såklart. Mm. Men du tog ju saken i egna händer också. Och tog ett jobb som diskjockey DJ. Men hur fick du den idén? Ja, men 2003 såg jag att jag började isolera mig. Jag hade svårt att se människor i ögonen och det var jättejobbigt. Jag hade väldigt mycket ångest. För att du kände dig ful? Eller för att... Ja, jag kände mig hela tiden som någon annan. Någon som inte var som alla andra. Jag var konstant rädd för människors reaktioner. Det skulle räcka med lite så här. Allt var jobbigt för mig. Så jag tänkte på vilken situation är jag avslappnade ju. Och då var det musiken och då tänkte jag att okej, jag kan börja spela skivor. Och på det sättet så träffade jag fulla människor som kanske är lite mer hänsynslösa i sitt beteende. Och så lärde jag mig också att hantera det här och få vara i en sån maktsituation där man väljer musiken och där jag känner mig väldigt trygg. Vi har ju bilder på dig, du ser ju jättecool ut. Och det är ju också som man står ju verkligen på en scen och visar upp sig. Ja. Så det var ju ett stort steg från att vara isolerad. Ja, det är det. Var det någon slags genombrott för dig att nu klev du ut och kunde du se på dig själv också på ett annat sätt när du tittar i spegeln? Det var ett genombrott rent själsligt, men det yttre hade inte kommit igång ännu. Det var inte många år sedan jag fortfarande gick med ansiktet neråt och rädd för att möta människor. Men det var verkligen en början och nu för tiden
om jag får mycket att göra och så, eller saker och ting är jobbiga, så är det ändå så att mina spelningar ger mig den energin och den kraften. Ja, ja. Men du har ett annat jobb också? Ja. Som kommunikatör? Ja, så? Precis. Och Vänsterpartiet. Vänsterpartiet Malmö, mm. Ja. Men du, kärleken då? Där är ju också sådär att man hela tiden speglar sig i någon annan. Mm. Vad hände? Jag har alltid varit van vid att andra väljer mig. Jag har aldrig tittat på någon och tänkt, nu ska jag ta den här personen. Varför? Därför att jag alltid har känt att jag ska vara glad för vad jag får. Mm. Och så för något år sedan så var jag på väg till en spelning och såg en jättesnygg kille som stod utanför. Och med en gång så tog jag ner ansiktet. Som du brukade? Ja, men så tänkte jag, men herregud, sluta klamsa. Och så hälsade jag på honom. Och han kom ihåg mig och ett par veckor senare så hittade han mig för att jag spelade med en annan kompis. Mm. Och på den vägen är det. Det tog ett par månader innan vi började prata med varandra på allvar. Mm. Men sen den dagen så har vi hängt ihop. Var du rädd vad han skulle tycka och sådär? Gick det igenom ditt huvud? Ja, herregud. Ja, ja. Verkligen. Mm. För jag tror för mig handlar det mycket om att jag inte vill göra andra. Sätta dem i en obehaglig situation. Mm. Ja. Vi ska titta, hur länge har ni hängt ihop nu? Ja, det är 2,5 år. Ja. Mm. Magnus. Ja, Magnus. Mm. Har ni pratat om det här? Det måste ni ha gjort. Ja. Vad du kände och hur... Ja. Vad såg han? Han säger att han bara såg... Han tyckte att jag var jättesnygg. Jag förstår inte riktigt. Men, framförallt så var han väldigt förvånad över den musiken jag spelade. Mm. Och att han aldrig hade träffat någon som hade så bra musiksmak. Vad gillar du då för musik? Jag är ju hårdrockare. Du är hårdrockare? Ja, så jag spelar rock från 60-talet till nutid. Med betoning på blues och psykedelisk musik. Så det var egentligen musiken och hårdrocken och DJ-jobbet som tog dig ut liksom ur din isolering. Hade du varit kvar där annars, tror du? Det tror jag. Mm. Och det var riktigt illa. Jag tror... Alltså, rädslan är en rätt stor och stark kraft som verkligen kan paralysera människor både mentalt och i handlingar. Och det är verkligen någonting man måste aktivt jobba mot om man orkar och kan och så. Mm. Men du har ju velat... komma hit och berätta. Vad tänker du att du skulle vilja säga till dem som ser dig nu? Och som kanske är kvar i den där bubblan. Mm. Att kanske komma ihåg att från mitt perspektiv så har jag varit min största kritiker också. Mm. Att jag har härbärgerat många av de här andra människornas. De negativa synsätten på mig har jag härbärgerat och tillåtit mig själv att hindra mig. Mm. Så det har, när man väl ser det så måste man förstå att även om det tar emot så måste man bara försöka lite till att försöka göra saker som man inte vill. Jag vill inte komma hit egentligen. Vill du inte? För att jag är för rädd för det egentligen. Ja. Men så tänker jag, men okej, så det är en god anledning till att göra det för... Anledningen till varför jag är rädd för att komma hit, det är inte gott nog. Jag har tidigare hört att andra inspireras av min historia och jag vet själv hur det är att inspireras av andras berättelser. Mm. Ja. Kändes det bra att sitta här? Ja, det gör jag. Du, följ med mig för jag har bjudit in Egil Linge, vår psykolog. Som också ska prata om varför vi dömer så snabbt och vad är det som händer i mötet mellan människor och framförallt hur tar man sig vidare.